Hej igen. Ja, riksdagen har visst röstat om det var folkmord nere i Turkiet för över 100 år sedan. Ja, det är konstigt egentligen om man kan rösta om sånt. Är det folkmord eller är det inte? Jag menar, när amerikanerna slängde sina bomber över Hiroshima och Nagasaki och gick åt över 100 000 människor civila, var inte det folkmord också då? Kan man rösta om det? Var det folkmord eller var det inte? Det är konstiga grejer som förekommer här. Man kan rösta om det. Det är så konstigt. Man röstar om till exempel nu om han har mördat honom där borta. Alltså ett mord till exempel. Ja. Nej, det får vi rösta om. Har han mördat eller har han inte mördat? Det verkar precis så. Jag tycker det är konstigt. Ah, skit. Ja, men jag fattar inte. Jävla idioter alltså. Jag fattar inte riktigt det. Det måste ju vara något konstigt. Eller också har någon bakterie som har kommit in i regeringen. Jag vet inte. Det låter komma. Så man kan tänka så här istället. Jag menar, då kan man dra upp en jävla massa grejer bakåt i tiden. Om man resolut säger att 50 år tillbaka i tiden, ja då kan vi börja prata om det. Eller högst längre tillbaka i tiden. Det får vara så. Man kan inte ändra. Man kan inte ändra på någonting. Man kan inte ändra på världskrigen. Man kan inte ändra på första världskriget. Det går inte att ändra på nazismens olyckor. Det gör det inte. Det är gjort. Det är gjort. Det går inte att rösta om det. Man kan säga rösta om Hitler var dålig eller inte. Ja, han var kanske dålig. Ja, men ja, visst. Vad spelar det för roll? Han var dålig. Man kan rösta om det vad tyskarna har gjort också. Ja, det var också folkmord. Och det är inte så länge sedan. Det måste vara något. Det måste ha smygits in något konstigt. Det är någonting som är helt sjukt, måste jag säga. Tack för mig.